och välkomna tillbaka till Magiska Godnattsagor. En spännande och rolig podd för alla som är mellan 0 och 200 år gammal. Jag heter Niklas och det här är min bror Tobias. Tjena, tjena. Idag så är vi faktiskt inte i vår vanliga studio, utan vi är på en utflykt i en grotta som ni kanske kan höra. Vi har alltid varit lite nyfikna på vad som finns i en grotta. Så vi bestämde oss för att ta med oss en ficklampa och utforska. Ja, det här ska bli superkul. Men vi har ju inte glömt bort vår bästa vän som alltid hjälper oss att skriva godnattsagor. Det är ju såklart Aida, som är en artificiell intelligens, eller AI som man också kan säga. Det betyder ju att hon är en programvara som har lärt sig att tänka ungefär som en människa. Vi har faktiskt lagt in henne i en app i telefonen, så hon får vara med här under avsnittet också. Hej Aida! Hej Tobias och Niklas! Hej alla lyssnare! Jag är så glad att ni har tagit med mig på er utflykt. Jag älskar att lära mig nya saker och jag hoppas att ni också gör det. Ja, det gör vi faktiskt absolut, Aida. Och vet du vad? Vi har ett perfekt faktatema för dagen som vi skulle vilja ha lite mer information om. Vadå? Ja, men grottor såklart. Det ska jag lösa. Här kommer dagens fakta om grottor. En grotta är ett stort hål i marken eller i berget som man kan gå in i. Ibland så måste man krypa eller klättra för att komma fram. Det kan vara mörkt och spännande i en grotta. Grottor kan bildas på olika sätt. Vissa grottor har blivit till när vatten har löst upp kalksten i berget och gjort håligheter. Andra grottor har bildats när jorden har skakat och spruckit så att stora stenblock har hamnat på varandra och lämnat utrymmen emellan. Grottor kan vara väldigt långa och ha många gångar och rum. Och Sveriges längsta grotta, den heter Korallgrottan och den ligger i Jämtland. Den är över 6 kilometer lång och man måste ha med en guide för att få gå in där. Grottor kan också ha olika växter och djur som lever där. Vissa växter kan klara sig utan ljus och få sin näring från vatten eller luft. Vissa djur har anpassat sig till livet i mörkret och har dålig syn, men hör bra eller luktar bra. Till exempel fladdermus, spindlar, insekter och maskar trivs i grottor. Grottor kan vara roliga att besöka, men man måste vara försiktig och respektera naturen. Man ska inte ta med sig någonting från grottan eller lämna någonting kvar inuti den. Man ska inte heller störa de växter och djur som finns där eller skada grottan på något sätt. Och det är alltid bra med sig en pannlampa, en reservlampa, varma kläder och någon att gå med när man utforskar en grotta. Vilken häftig fakta, Tobbe. Jag visste inte att det fanns en grotta som är hela 6 kilometer lång. Nej, det visste inte jag heller. Och vet du vad? Jag tror att vi just nu befinner oss i en kalkstensgrotta. Ja, det kan man ju se på alla de här vita formationerna som hänger från taket och sticker upp från golvet. Ja, så himla coolt. Det ser ut som stora, stora tänder eller isglassar. Ja, det gör det verkligen. Men Niklas, nu är det dags för kvällens önskning. Vi har fått ett ljudmeddelande från Saga som är 6 år och bor i Nässjö. Vi tar och lyssnar. Hej, jag heter Saga. Jag är 6 år. Jag bor i Nässjö. Jag vill ha en saga om en fladdermus som tittar till av folk som inte släpper ner naturen och snälla mot naturen. Hej då, jag heter Saga. Ja, Saga vill alltså höra en godnattsaga om Hoa som är en fladdermus som vill att alla ska sluta skräpa ner i naturen. Ja, men vad roligt. Hej Saga och tack så mycket för din önskning. Det låter ju som en jättebra saga med ett viktigt budskap. Ja, verkligen. Och passande nog så finns det ju fladdermus i grottor också. De sover här på dagen och så flyger de ut på natten för att jaga insekter. Aida, kan du skriva ihop den här sagan åt oss? Självklart. Låt mig bara tänka lite klart. Här kommer sagan. Ja, du var snabbtänkt idag, Aida. Då ska vi se. Då kommer sagan. Fladdermusen Hoa och sopbilen. Hoa var en liten fladdermus som bodde i ett hål i ett gammalt träd i skogen. Hon älskade att flyga runt på natten och jaga insekter med sina vänner. Men det fanns något som störde henne mycket. Det var alla sopor
som människorna slängde i naturen. Hoa tyckte det var så tråkigt att se plastpåsar, burkar, flaskor och annat skräp ligga överallt. Hon visste att det var farligt för djuren och växterna som levde där. Hon ville att människorna skulle sluta skräpa ner och ta hand om sin miljö. En natt, när hon flög över en väg, så såg hon något som fick henne att stanna till. Det var en stor sopbil som stod parkerad vid sidan av vägen. Hoa hade aldrig sett någon sådan bil innan. Hon blev nyfiken och flög närmare för att titta. Hon såg att bilen hade en stor öppning där bak där man kunde slänga in sopor. Hon tänkte att det kanske var en bra idé att samla ihop allt skräp i skogen och lägga in det i sopbilen. Då skulle naturen bli ren och fin igen. Hoa flög tillbaka till sitt träd och väckte sina vänner. Hon berättade om sin plan och frågade om de ville hjälpa henne. De flesta tyckte att det lät som en bra idé, men några var lite skeptiska. Är du säker på att det är en bra idé? Sa en av dem. Vad händer om människorna kommer tillbaka och blir arga på oss? Varför skulle de bli arga? Sa Hoa. Vi gör ju dem en tjänst. De borde vara glada att vi hjälper dem att städa upp. Ja, men du vet ju hur människorna är, sa en annan. De kanske inte gillar att vi rör vid deras grejer. Men det är ju inte deras saker, sa Hoa. Det är ju sopor som de har slängt bort. De har ingen rätt att klaga. Ja, okej, sa de andra. Vi hjälper dig. Men vi får vara försiktiga så att ingen ser oss. De bestämde sig för att dela upp sig i grupper och leta efter skräp i olika delar av skogen. De tog med sig grenar och löv för att göra korgar att bära skräpet i. Sen flög de iväg mot sopbilen. Hoa ledde den största gruppen som tog sig an den mest nedskräpade platsen i skogen. Det var en gammal grillplats där människorna brukade ha picknick. Där fanns massor av skräp. Pappersmuggar, engångstallrikar, bestick, servetter, grillkol, fimpar och tomma förpackningar. Hoa och hennes vänner började plocka upp allt skräp och lägga det i sina korgar. De arbetade snabbt och effektivt, men de hade ändå mycket kvar när de hörde ett ljud som fick dem att stelna till. Det var ljudet av en motor som startade. De tittade upp och såg till sin fasa att sopbilen började röra på sig. Den hade tydligen ett tidur som gjorde att den startade automatiskt vid en viss tidpunkt. Åh nej! Utbrast Hoa. Sopbilen åker iväg! Vi måste skynda oss! Vi måste skynda oss att slänga in skräpet innan det är för sent. De kastade sig över korgarna och började kasta in skräpet i bilen så fort de kunde. De flög runt bilen och slängde in soporna från alla håll. De arbetade hårt tills allt skräp var borta och sopbilen var helt full. När de var färdiga så stängde de bilens dörr och flög iväg till sitt träd. De var trötta men stolta över vad de hade åstadkommit. De hade gjort naturen ren igen och de hade gjort en viktig tjänst för människorna. Dagen efter, när människorna kom tillbaka till skogen, så såg de att allt skräp var borta. De undrade vad som hade hänt, men de hittade ingen förklaring. Kanske hade vinden blåst bort allt skräp, tänkte de. Men Hoa och hennes vänner visste sanningen. De visste att det var deras hårda arbete och omtanke för naturen som hade gjort att skogen var ren igen. Och de visste att det alltid skulle vara där för att ta hand om den, vare sig människorna märkte det eller inte. Så där,
Skogen var ren och vacker igen. Och Hoa och hennes vänner kunde fortsätta att jaga insekter och njuta av natten med en känsla av stolthet i hjärtat. De visste att de hade gjort en stor skillnad och att de alltid skulle kämpa för att ta hand om naturen. Vilken fin saga det blev. Tack Aida för att du skrev ihop den åt oss. Tack själv för att ni läste den så bra. Och tack Saga för din önskning. Jag hoppas att du tyckte om sagan. Ja, det hoppas vi också. Och hoppas alla ni andra som lyssnar också tyckte om kvällens saga. Nu är det dags för oss att säga godnatt till er alla. Ja, det är det verkligen. Vi har haft så kul här i grottan, men nu måste vi gå ut igen innan det blir för mörkt. Vi syns imorgon igen med en ny godnattsaga och något nytt att lära oss om. Ha det så bra allihopa. Sov så gott. Sov gott. God natt.